Hej allihopa, idrottslärare Håkan här. Idag så ska ni få prova en ny brain break som kallas för stensaxmatte. Jag tror att alla, eller nästan alla, vet leken stensaxpåse. Då har man en sten, man har en sax, man har en påse. Idag så ska vi göra någonting som heter stensaxmatte. Och det man måste göra nu, det är att gå ihop 2 och 2, eller 3 och 3, man kanske till och med kan vara 4 stycken. Men jag ska börja visa hur man gör när man är 2. Och då gör man så här. Då har jag min kompis mitt emot om vi är 2 och 2. Så istället för att göra stensaxpåse så ska vi göra stensaxmatte. Och när jag säger matte, då ska man välja med sin hand siffran 1, 2, 3, 4 eller 5. Till exempel så här. Sten, sax, matte. Och nu som ni ser har jag valt 1. Men min kompis mitt emot här, han har valt 2. Och då gäller det snabbt här att räkna ut vad det blir. Så mitt finger 1 plus hans 2, det blir ju 3. Så den som först av oss 2 svarar 3 vinner. Vi provar en gång till. Sten, sax, matte. 5. 2. Plus 3 är 5. Och för att göra det ännu svårare så kan man ju faktiskt vara 3. Och då ser det ut så här. Sten, sax, matte. Och då ser ni att den första handen har 2. Den andra handen har 3. Och den tredje handen har 4. Och ni som är snabba att räkna kan räkna 2 plus 3 plus 4. Och det blir ju 9. Så, lycka till!